Anledningen till att jag kryper runt i en val här är för att jag befinner mig på Naturhistoriska museet i Göteborg. Jag ska träffa house-duon Galantis som spelar här ikväll på VFS. Ja, det känns ju overkligt, ja, måste jag säga. Framförallt för att det var ju egentligen inte tänkt att vara en sån öppningsförsta singel på plattan, utan nej. Vi kände bara att det var en väldigt bra brygga ifrån vår första EP. Vi slog lite in den själva och fick... bad dem och så här, och vi fick ingen riktig så här, support först från skivbolaget. Och de bara, okej, släpp den då. Och vi bara, ja, fattar. Och nu blir det så här, tja. Nej, men inte det, men de får göra sin egen promo. Eller? Känns det som att det här, vi jobbar ju dygnet runt på det här, så att vår musik är vår musik, så jag vill gärna inte blanda ihop det med den musiken som man faktiskt gav bort. Finns det inte någon låt som ni liksom har gjort till någon annan artist tidigare som ni önskar att ni själva hade behållit till Galantis? Nej, då hade vi inte gjort bort den. De får ta smulorna. Men det är med kärlek. Förlåt, men det är med kärlek. Det är bra smulor. Folk lämnar sina hem för ett par dagar och de lämnar deras verkliga värld och får kliva in i en värld och där de inte behöver tänka på de vardagliga sysslorna. Och då, vänta, när vi får en otrolig kontakt med dem. Det var allt för oss den här gången, men gå in på metro.se för att se mer klipp från Way Out West. Ha det fint!